tá. Deixa eu ver. Jävligt bra, ja. Jävligt bra. Seglar vi? Ja. Oj, är utrustningen igång? Ja. Zooma där, ja. Nu, vet du vad det är här uppe? Here is a chart. The charts. Hur går det, Arvid? It's all fine. Här är det uppe. Väldigt nöjd med det slaget. Ja, men det kommer fler nu. Vi får nu är det dags, pojkar. Amman. Vem var sämst på det här då? Jag. Brax.